Jag är trolig på filmen så. Vi tar upp kameran lite, ser att den står lite. Du måste ju synas. Vill du säga någonting till kameran? Hej. Hej. Vi spelar. Bebe. Vad ska vi spela för? Bebe. Det här är min katt Siri. Pippi katt Siri. Oj. Och jag tycker att det är coolt att jag har en katt som inte är standardkatt eftersom jag själv inte är standard. Men ifall jag tycker det jämnar ut sig. Ska du säga, Mina? Hej! Hej, vi heter Norea, eller jag heter Norea. Och det här är... Dada! Amina! Nu sitter jag här i bilen tillsammans med Aminas mamma Karin. Hej! Och vi ska gå och hämta Mina på skolan. Och sen så ska vi iväg och bada. Vem kom där? Hallå! Vad ska vi säga om dig då, Mina? Ja. Hur gammal är du? Jada. 13? Ja. Mina är tonåring. Eller hur? Och jag är 22 år, kommer från Lund. Mm. Eller hur? Ja. Precis. Och jag... Vad mer ska jag säga mig? Jag är rolig och snäll. Jag vet inte. Hej! Hej, Jette! Och när vi hänger så brukar vi göra olika grejer. Mm. Eller hur? Ska du berätta lite vad vi brukar göra, Mina? Vad ska vi göra bada. Nu? Vi ska bada! Och Mina, vad brukar du gilla att göra när du badar? Brukar du dyka? Bada. Brukar du dyka? Nej! Va? Du är jättemodig. Mina brukar dyka så här. Amina vill att vi ska filma här vår kasse med badkläder. Nej, men det bästa med Amina skulle jag säga är att Amina är väldigt glad och energirik. Och att Amina visar väldigt mycket känslor. Det tycker jag om. Jag tycker att vi är lika där. Eller hur, hjärtat? Det är fantastiskt att få hänga med en sån människa. Eller hur? Mm, exakt! Hej! Hej, var är vi nu, Amina? Dada! Nu är vi på badhuset. Baba! Så det är roligt att bada! Ja! Yeah. Jag tycker du vi har kul tillsammans? Ja! Yeah. Mm. Vi har ju en väldigt... ja, men vi klickar bra, liksom. Och vi har ofta kul. Och vi förstår nog varandra rätt bra. Yeah. Eller hur, Amina? Hej då! Ska vi säga hej då? Men du ville precis sätta på kameran i. Eller hur? Mm. Ja, vi vill berätta, okej. Okay. Nu har vi badat. Och efter bad så tar vi ett obligatoriskt... tuggummi. Gillar du tuggummi, Amina? Mm. Mm-hmm. Gud! Ja. Vill du säga något mer? Hej då! Hej då! Vad gjorde du, Isak? Har du slängt trumman på golvet? Isak heter du och du är 23 år gammal. Du bor i Älvsjö i Stockholm. Eller hur? Vi är hemma hos dig nu. Du gillar musik, att bada, stämmer det? Och att resa är kul. Ja, det är så. Träna kan vara kul ibland. Det är bra i varje fall. Du gör det mycket. Här är det workout på gång. På förmiddagen. Så här ser det ut, Isak. Och den hjälper ju liksom till att trampa där. Och du hjälper till att knacka lite där på ramen. Och jag heter Emilia. Jag är din assistent. Jag är 20, hur gammal är jag, Isak? 29.
och jag har känt dig i 6 år nu. Och så är det ju bra utsikt. Du gillar ju bilar, det sagt, så här. Där utanför åker bilarna. Ja. Yeah. Ser bra ut. Sådär, jackor på. Nu tänkte vi dra ut och spanna på bilar. Bilar, Isak! Och sol! Välkommen till... Det här är min katt Siri. Och jag är ingen standardmänniska och hon är ingen standard katt. Hon är rädd för väldigt mycket, så som katter inte brukar vara rädd för. Och som ni ser så slickar hon mig, fast hon har varit vuxen redan i några år. Det brukar de växa ifrån som en katter, eller? Ja, jag heter Henrik Stålberg och jag är 37 år och sådär. Och då jag tycker att det är coolt att jag har en katt som inte är standardkatt, eftersom jag själv inte är standard, men det fast jag tycker det jämnar ut sig med min älskade Siri och som inte är standardkatt. Jenny heter jag, 30 år och bor i Värjön. Jag har jobbat med Henrik, eller hos Henrik nu i 3 år. Yes. Kan du berätta vart du är idag? Ja, idag är jag på daglig verksamhet och det. Nu. Ja, nu har jag igen. Ja. Ja, nu har min assistent Jenny hällt i äggen och sockret och just nu ska hon börja vispa också. Kommer låta en del nu, Erik? Ja. Det som är bra med personlig assistans är att jag får leva mitt liv och slippa vara på gruppboende, för att jag inte lika lätt kunnat syssla med de sakerna jag tycker är intressant. Och sådär som fiske eller museum eller... Ja, och du tycker den är söt? Mm, den tycker jag är söt. Nej, den är ju ful istället som bara den, för på Halloween ska ju allting vara fult. Så om den hade varit söt så hade man misslyckats med att göra den. Men den är ful så som allt ska vara fult på Halloween. Den är så ful söt då, kan man säga så här? Den är ful och söt på söndag. Nej, du, det går inte. Ja, det går inte. Så, då kan du pausa, Jönde. Att man kan vara huvudpersonen i sitt egna liv. Ja, att jag är huvudpersonen i mitt liv. Nu är vi färdiga och redo för att rida, eller hur, Amina? Ja! Jag är jätterädd! Ibland är det ju så här. Du kom till jobbet nu och du somnade.